Hej, välkommen tillbaka. Jag heter Nick Agrian. Det här är den första genomgången då om i matte 2, matte 3b och matte 3b CVUX. Handlar om polynom och räkneregler. I er bok i sidan 8 så definierar de polynom så här. Jag ska skriva bara här. Polynom. Från ordet poly. Eller polygami kanske har ni. Polyteknik har ni hört kanske sådana ordet som har prefixen poly. Det betyder många. Så det uttrycket som vi har kan innehålla många uttryck till exempel. Så om vi har ett uttryck till exempel 3x upphöjt till 2. Då här är det monom. Monom heter den, därför att vi har bara en term. Har vi 3x upphöjt till 2 minus 2, då har vi binom heter den, det är 2. Har vi 3x upphöjt till 2 minus 4x plus 2, då är det trinom. Och sen fortsätter det, men den här två redan heter polynom redan. Definitionen i er bok säger så här, ett polynom är en summa av termer av typerna ax upphöjt till n. Så ax upphöjt till n. Och sen vi ska bena ut vad det är a. A är konstant. X är en variabel. Och n är hela tiden större eller lika med noll, eller den kallas naturligt tal. Okay. Så det betyder, som ni ser, min exponent nu är 2. Det betyder att det är positiv. Här, tvåan där, kan jag skriva egentligen så här. Jag tar en annan penna. Tvåan kan jag skriva x upphöjt till 0. Därför att x upphöjt till 0 är 1. Så det är fortfarande ingår i polynom då. Men om jag har 3 x upphöjt till negativ 2. Det här är inte polynom. Det är inte en ingår i polynom. Varför det? Därför att jag har exponent som är mindre än 0. Det får inte vara. Så även när det är så här. Till exempel ni har 3x upphöjt till 2 dividerat med 2x upphöjt till 5. Det här är inte en polynom. Därför om jag förkortar den så får jag 1,5 x upphöjt till negativ 3. Som ni säger, den här blev negativ, så det är inte polynom. Det är jätteviktigt att förstå. Okay. Gradtal då? Gradtal. Gradtal är den största, så här, den största exponenten i ett polynom i en variabel anger polynomets gradtal. Så i mina exempel här är det 2 som är högst. Då är det min gradtal här är 2. Men om jag har x upphöjt till 5 minus 3x plus 5 är lika, då är min gradtal är 5. Men ibland, det kan hända så här att ni har x upphöjt till 3 multiplicerat med y upphöjt till 2. Och vi säger en annan tal. Så det blir. Upphöjt till 7 till exempel. Så har vi gradtal där. Är den totala på den här? Ni måste addera den. Så står det 10. Så kom ihåg att om det är multiplikation, ni måste addera deras exponenten, så blir det gradtal. Den summan av de exponenterna. Det är den som är högsta. Till exempel i er bok då har de använt den här. Jag ska vara ett exempel i er bok. De har använt den här.
x upphöjt till 2, y upphöjt till 2 plus 2x upphöjt till 3 plus 5xy. Så ser ni att den här är högsta. Vi har 3 där, vi har 2 där, men det högsta är 4. Så gradtal här är 4.